Jag vet inte vad ni jobbar med, om ni är auktoritära Scrum Masters och håller på med moln och iClouds. Jag har så svårt med dokument och jag måste ta en kurs. Jag vet inte var alla dokument försvinner. Jag skriver dem, jag vet inte vad de heter längre, var bor de och gör de nu för tiden. Men man gör allt, man försöker hitta sin harmoni. Jag sitter ansiktsmask på torkade rosor och elefantsaliv och anti-age cellular serum från livmoder från kurserna i Schweiz och försöker läsa allt mellan Kafka, praktisk retorik, vårdguiden sett ut dadaistiskt perspektiv. Allt för att inte skriva klart den romanen som jag började med på 10 år sedan när en förläggare som väntar. Jag vet inte om hon lever än när jag dör. I alla fall så är det svårt att komma tillbaka till Sverige. Jag menar, det tar lång tid att lära känna folk i Stockholm. Jag gör mitt bästa. Jag går på spansk kurs, gymklubb, swingersklubb. Jag får försöka gå till olika ställen, till kyrkan, till religiösa andliga organisationer som Hells Angels. Gick och vi testade en härlig grupp AA, anonyma alkoholister. Det är det enda stället där svenskarna nyktra kan prata om sina känslor. Ja, tack. Så jag var där och drack gratis kaffe och fick lite stopptider och träffa människor. Sen gick vi vidare, testade NO, SHL, SAL och anonyma sexmissbrukarna. Någon som ingen är som tyckte jag kände igen någon. Nej. Det var fantastiskt, fascinerande. Jag kände mig så välkommen. Det var en kille som kom fram och han var så direkt. Han sa, hej Jonas, onanist. Han är väldigt stark. Hand. Glömmer honom inte.